Jag heter Susanne. I augusti 2020 så sköts min dotter Adriana ihjäl på en bensinmack i Botkyrka. Det kommer bli bättre. Du kommer andas lättare. Det var blod. Du kommer bli väldigt mycket blod. Typ störst. Kommer sätta ner. Och du vet, människor tänker inte på det. Jag måste säga det idag. Du kommer andas lättare. Men du måste andas, vet du det? Det kommer bli bättre, men det kommer bli sämre. Först.